Jesus är vårt liv, Jesus är vår framtid, alla dagar är han med. Han vill ge oss mod att spränga nya gränser, han som gick från död och grav till liv. Skratta och gläd dig, sjung dina sånger, här och nu finns det liv för dig. Mörkret är ej mörkt för honom som är ljuset, döden kan ej nå honom som är livet. Där han går så fri och stark, blommar hård och frusen mark. Här och nu finns det liv för dig. Jesus är vårt liv, Jesus är vår framtid, alla dagar är han med. Han vill ge oss mod att spränga nya gränser, han som gick från död och grav till liv. Skratta och gläd dig, sjung dina sånger, här och nu finns det liv för dig. Morgonen har gröt, vi går mot nya världar. Liv som aldrig dör ska genom djupen bära. Vänd dig om, följ hans spår, känn vår. Här och nu finns det liv för dig. Jesus är vårt liv, Jesus är vår framtid, alla dagar är han med. Han vill ge oss mod att spränga nya gränser, han som gick från död och grav till liv. Skratta, jag gläd dig, sjung dina sånger, här och nu finns det liv för dig. Skratta och gläd dig, sjung dina sånger, här och nu finns det liv för dig. Vår kommendör Clive Adams, han var på officersskolan där jag också arbetar en del, och talade med våra kadetter om att vi behövde ha ett hjärtecentrum i vår tjänst, en punkt dit vi alltid kunde återvända, en liksom zon där vi får vara i Guds närvaro för att klara livet och för att orka tjänsten. Det var alldeles utmärkt. Och när jag hörde det så tänkte jag på en ganska gammaldags sång, men den är härlig. När Gud är nära blir så lätt min vandring. Så här kan den låta. Flödar över utav fröjd, mitt hjärtas lustgård når sin fulla blomstring, och över jordetingen känner jag mig höjd.
När Gud är nära i hjärtat flödar över av salighet och lycka underbar. Av nåd han ger mig allt vad jag behöver. När Gud är nära, himmel redan här jag har. När Gud är nära, himmel redan här jag har. När Gud är nära, mörka molnen rämnar, som gjorde livet tungt så många gång, då kan jag alla dystra tankar lämna och stämma upp igen en glad och trosfrisk sång. När Gud är nära i hjärtat flödar över av salighet och lycka underbar. Av nåd han ger mig allt vad jag utav nåd, gudomlig, oförklarlig, skall även jag en dag stå klädd i himmelsk skrud. När Gud är nära i hjärtat flödar helt kort att jag har arbetat med ett pionjärarbete. Det finns en hel avdelning på högkvarteret i Frälsningsarmén i Sverige som arbetar med pionjärarbete, som startar nya arbeten, nya kårer eller planterar församlingar och menigheter. Väldigt spännande. När jag kom till den plats där jag finns idag, Strängnäs, så fanns ingenting. Vi började helt från noll och det var 5 år sedan lite drygt. Och det var en märklig känsla att komma dit helt alena och inte veta någonting om framtiden. Och bara göra sig helt beroende av Guds nåd. Men vi förstod ju att det fanns stora behov. Och människor tränger verkligen Jesus i Sverige idag. Jag kommer från hedna landet i öster. Men det är fantastiskt att se att 2014, 15, 16, 17, 18 så verkar Guds kärlek på människor som tidigare har varit helt utan hopp. En kvinna som fanns där i staden, hon var svårt alkoholiserad. Hon satt på parkbänken utanför kårlokalen som vi hittade. Vi hittade en lokal som vi hyr.
Och hon var väldigt rå, vulgär och fientlig så där, och hade förstört sitt liv helt. Men så fick hon en liten paus i sitt drickande, och då föreslog Arbetsförmedlingen att hon skulle söka kontakt med Frälsningsarmén för att göra praktik där. Det blev en väldig dramatik på Arbetsförmedlingen. Men så småningom så besinnade hon sig och hon kom till oss. Och i början var det väldigt mycket problem, och det var återfall, och vi fick försöka kämpa för henne. Men så började de få som hade samlats där i den lilla gruppen att titta på en sån där Jesusfilm. Och när de kom till det avsnittet som handlar om att Jesus ger sitt liv på korset, då blev Ann totalt förvandlad. Och hon kom till gudstjänsten på söndag, och jag tänkte, wow. Och då sa hon, i torsdags Daniel, då tror jag att jag förstår hur det hänger ihop. Hon har varit frälst och nykter nu i 4 år, och det har varit helt fantastiskt att se hur en människa får tillbaka sitt liv totalt och så. Och hennes mål har varit att få bli frälsningssoldat. Bara det är ju så rörande. Och nu har hon varit rökfri i 1 år. Och här strax före jul så hade vi soldatinvigning när hon fick bli frälsningssoldat. Och skulle ni möta henne idag så skulle ni tänka att hon är nog en frälsningsarmé veteran. Men det är hon inte alltså. Så det är helt fantastiskt. Ibland så ordnar vi lite såna där gudstjänster som ska vara lätta att ta del av. Och nu blir det lite annan stil här. Jag hoppas ni inte trillar av stolarna för det. Vad är meningen med livet? Det har du säkert frågat dig. Så lätt att ta allting för givet när man har allting framför sig. Det tar en livstid att fundera på det som ingen kan förstå. Och vem har rätt att kritisera den väg som du har valt att gå? Jag behöver inte sova under stjärnornas ljus. Jag kan leva utan utsikt från ett berg. Jag vill känna hjärtat slå och vara nära här och nu. Och se hur himlen sakta ändrar färg. Jag behöver inte jaga miljoner eller ha en båt eller resa jorden runt. Det finns mycket som har mening och jag önskar inget mer. Det enda jag behöver nu är dig. Du är meningen för mig. Jag sluter ögonen och andas. Jag låtsas tiden kan stå still. Mitt hjärta rusar allt för ofta mot det jag ser och det jag vill. Men så är jag, och vad vet andra om hur en människa ska vara? Vi springer ofta om varandra, men vi borde stanna upp ett tag. Jag behöver inte sova under stjärnornas ljus. Jag kan leva utan utsikt från ett berg. Jag vill känna hjärtat slå och vara nära här och nu. Och se hur himlen sakta ändrar färg. Jag behöver inte jaga miljoner eller ha en båt eller resa jorden runt. Det finns mycket som har mening, men jag önskar inget mer. Det enda jag behöver nu är dig. Du är meningen. Jag behöver inte sova under stjärnornas ljus. Jag kan leva utan utsikt från ett berg.
Jag vill känna hjärtat slå, vara nära här och nu och se hur himlen sakta ändrar färg. Jag behöver inte jaga miljoner eller ha en båt eller resa jorden runt. Det finns mycket som har mening, men jag önskar inget mer. Det enda jag behöver nu är dig. Du är meningen för mig. Det enda jag behöver nu är dig. Du är meningen för mig. Att Guds nåd finns för alla människor, det är ju vår livliga övertygelse i Frälsningsarmén. Och att Gud av nåd kan ge oss allt vi behöver, av nåd kan förvandla människors liv. Av en fri gåva så kan vi få en helt ny dimension och ingång i evigheten, i gemenskap med Gud. Det är så stort. Evangelium är fantastiskt, för det är nådens evangelium. Det var av nåde, av bara nåde. Av nåde frälste Jesus mig. Och också alla de andra jag har fått se där i Strängnäs. Vi är faktiskt 52 soldater och medlemmar idag i lilla Strängnäs. Ja, och då frågar de mig sådär, vad har du för taktik eller har du för metodik eller vad har ni för program eller sådär. Och jag bara, jag vet inte. Men vi har två saker, vi predikar nådens evangelium och vi älskar människor. Och gör man inte det får man inte vara medarbetare. Så jag vill sjunga någon sång som bara ger ära till Guds stora nåd. Och du ska veta att nåden finns för dig, den räcker till. Många är det ting jag ej kan rätt förstå. Många frågor väntar på sitt svar. Under över alla under jag kan få nåd så stor, så rik, så underbar. Stjärnor som ger rymden ljus, djupare än evighetens tysta hav, är den rika kärlek från Guds faders hus, all den nåd som Gud mig gav. När jag kom till Jesus med min synd och skam och för honom utgöt hjärtats nöd, när i tro jag helt mig själv åt Gud bar fram, nåd så stor, så rik mig Herren bjöd. Kärlek från Guds faders hus, all den nåd som Gud mig gav. Aldrig helt jag fatta kan, han älskar mig. Kärlek så
som är livet för min själ. På sitt kors han dog och utgav sig för mig. Nåd så stor, så rik, som allt gör väl. Högre än de stjärnor som ger rymden ljus, djupare än evighetens tysta hav, är den rika kärlek från Guds faders hus. All den nåd som Gud mig gav. Liksom ett lamm som vilse irrat kring, räds när kring bergen mörkret slår sin ring, söker en tillflykt undan stormens larm, äntligen vilar tryggt på herdens arm. Så fick jag tröst när djupt i synd och nöd Jesus mig fann och frid mitt hjärta bjöd. Endast Jesu kärlek för min själ är, Jesu kärlek, endast Jesu kärlek, min själ begär. Liksom ett barn då natten faller på, hör faderns röst och skyndar för att nå hemmet som sänder ut sitt klara ljus. Snart barnet vilar i sin faders hus. Så skall till sist, när Jesu röst jag hör, gå till det hem där inte glädjen stör. Endast Jesu kärlek för min själ är nog, då jag honom följer som följer.
kärlek. Endast Jesu kärlek. Min själ begär. Vi har ju en världskändis som har bott i Amerika i många år. Pelle Karlsson, ni vet han, med Han är min sång och min glädje och så vidare. Sådana sånger låg på svensktoppen för. Ja. Men han hörde ju den där liksom Frankie Boy, Frank Sinatra då. I did it my way. Och det där är ju egentligen en mycket märklig text som handlar om att gå sin egen väg. Och det står i Jesaja att alla gick sin egen väg och det var det stora problemet. Så det är verkligen en anti-evangelisk sång på något sätt. Men den är fantastiskt vacker. Men Pelle Karlsson gjorde någonting väldigt smart. Han gjorde en Jesus-text. I William Booths anda. Varför ska djävulen ha den bästa musiken? Och så skrev han då den där sången som ni säkert hört många gånger. Och jag tycker om att sjunga den, inte för att jag gillar My Way, utan för att jag älskar att jag fick nåd att välja bort min väg och hålla hans hand. Ett liv, ett enda liv, så fyllt av frågor och förväntan. En tid, en liten tid, en ständig kretsgång, ständig längtan. Mitt liv blir ingenting om inte Jesus är min Herre. Så jag väljer Jesu väg. Jag håller hans hand. När allt blir mörkt och kallt och storm och vindar känns så svåra, jag säger Jesus allt. Han vet problemen som är våra. Försöka vandra själv, det vore fel, det kan ej lyckas. Så jag väljer Jesu väg, jag håller hans hand. Vad är ett liv, några få år, en krokig väg. Stenig och svår, men Jesus är med. Under min färd, han är mitt allt, hela min värld. Och nu går jag, trygg varje dag, jag håller hans hand. Sist jag hunnit dit, en vandringsman för alltid framme. Min sång blir som förut, han tar min hand, han är densamme. Jag lämnar denna värld, men jag går trygg de sista stegen, för jag går hem på Jesu väg. Jag håller hans hand. Vad är ett liv, några få år, en krokig väg.
väl.